Jag taggar dig. Men kör bara rätt i mitten. Jag såg honom nere. Var det du som pushade nere? Oj, oj, oj. Jag dödar inte, jag bara följer med så att min springpuss är när Fredrik gör sin grej. Det var våran kompis. Han bara lurade dig, Kova. Jag bara, high five.